Jonsson på raka långt över startrakan. Vi har uppe i ledning Oliver Simonsen från Ängelholm, följd av Eilen Mäckinen på en andra plats. Tredje plats Sebastian Jonsson just nu, men där är det lite tajtare. Oliver däremot har några cykellängders ledning. Och sköter han det här bra så ska det nog hålla hela vägen in. Men nu börjar faktiskt Eilen Mäckinen närma sig när de går in mot den sista kurvan. Oliver håller ut och har med sig bra påpeke i kurvan. Det är Oliver, det är Eli i den ordningen som nu rullar in över målin alldeles strax här. Tredje plats Sebastian Jonsson, sen är det lite tajtare. I nästa fält vi har nummer 221, det är Hampus Westberg följt av Harry som rullar in.